Så där, jag ska beskriva med en formel sambandet mellan figurens nummer och antalet stjärnor. Så det första jag gör här då är att räkna stjärnorna i den här figuren. Och i min skiss så är de här stjärnorna det är cirklar. Så här har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och så skriver jag bara här uppe nio stycken. Och så tittar vi här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 9 10 11 12. Det är 12 stycken. Så här har jag en ökning med 3 stycken från den här figuren till den här och det kan jag förklara genom att den här delen av figuren det är samma som den här. 2 3 och 4. 2 3 och 4. Sen har jag lagt till en i första, en i andra och en i tredje raden. Och den här figur 3 så här, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 stycken. Och här ser jag också att det ökar med tre stycken. Och det kan jag se också genom att den här delen av figuren. Om vi tar och ritar in den. Den där. Det är detsamma som den här. Så. Och så sen lägger jag till tre stycken på slutet. Så. I ni, nästa figur, så figur nummer fyra, så borde så det då vara plus tre. Så är det femton plus tre, det blir 18 stycken och så vidare. Och det här då ska jag skriva med en formel. Så det jag börjar med att göra det är att jag tar tre och multiplicerar det med figurnumret. Och Det står ingenting vad hur figurnumret ska betecknas. Så då kan jag göra det som en. Eh, så antag att figurens nummer är en. Så antalet kan jag skriva som då A. Vi kan jag gör det lite tydligare här. Antalet stjärnor blir då a är lika med och så tar jag den här ökningen som är tre. 3, 3 och så multiplicerar jag det med figurens nummer. Och då ser jag det. Okej, okay, om jag gör det i den här första figuren Figur nummer ett så får jag de här tre. Men de här prickarna de får jag inte. Så jag får inte en, två, tre, fyra, fem, sex. Så jag lägger till sex stycken. Sen i nästa figur så tittar jag på två gånger figurens nummer. Två gånger tre, det är sex. Plus sex, det blir tolv. Och det stämmer ju med det där. Så tittar jag på figur nummer tre. 3 gånger 3 är 9. 9 plus 6 är 15. Det stämmer. Och så tittar jag på figur nummer 4. 3 gånger 4 är 12. 12 plus 6 är 18 och det stämmer. Så formeln för sambandet mellan figurens nummer och antalet stjärnor det är 3, n plus 6.